Ja, hej. Jag heter Marielle Alvdal och jag är underläkare och undersköterska från Luleå. Jag har en bakgrund inom Jehovas vittnen, vilket innebär att jag inte alltid har varit feminist. För 7 år sedan så ville jag inte ha en kvinnlig läkare och jag fick inte lov att engagera mig politiskt och inte heller rösta. Nu är jag själv kvinnlig läkare och jag var med och startade upp FI Luleå och FI Norrbotten. Jag var även vårt första namn i kommunvalet. Och jag sitter i styrelsen för FI Luleå nu som just sekreterare, vilket är positionen jag hoppas få även i den här styrelsen. Och jag älskar fakta och jag är bra på att ta in mycket information och sammanfatta det på ett enkelt sätt. Och dessutom så tycker jag det är otroligt viktigt med representation från Norrland. Och ja, jag hoppas att ni vill välja mig till sekreterare i styrelsen.